Varmt välkomna i denna något svala ruin. Vi ska berätta en saga för er, nämligen sagan om Volund, mästersmeden, den skickligaste konstnär som sagorna vet att nämna. Det är vokalensemblen Vox Magica med körledare Sölvi Gräns och det är Emådalens kapell, initiativtagaren Erik Lammers vid harpan, och allihop kommer från Vetlanda. Men verket, folkmusikdramat Volund, det kommer från Gotland. Jan Ekedal har skrivit musiken. Han är också värd en varm applåd. Hans lärarkollega Mats Hallberg och körledare har arrangerat musiken och jag, Eva Sjöstrand, har skrivit texten och sångtexterna. Ja. Tack så mycket. Och här kommer jag att berätta då den saga som jag skrev för 26 år sedan i år. Men vad är 26 år om man tänker att detta är en saga som har berättats i tusentals år? Vårt gotländska Volund, det har vi hämtat från Ardre kyrka på sydöstra ön. När den kyrkan renoverades år 1900 jämt, då lyfte man på trägolvet och under där låg 8 stora runstenar och bildstenar. Bland dem den stora Ardrestenen som visar bilderna ur sagan om Volund. Den är så unik och så värdefull att den står vid ingången till guldrummet på Historiska museet i Stockholm. Det finns en kopia i Ardre sedan några år tillbaka. Och den har världens äldsta kända bild av en smedja på sig. De här bildstenarna, de är helt unika för Gotland och i våra dagar så är bilderna på dem varumärken för vikingatiden som sveper över hela världen. Och vad berättar de? Jo, de berättar de sagor som finns nedtecknade i de isländska eddorna som finns i text, alltså bara på Island, i bild bara på Gotland. Och i övriga Skandinavien, där de här sagorna har berättats länge, finns nästan ingenting kvar. Den höggs, den här bildstenen, omkring år 750. Det är 1270 år sedan. Vi kommer aldrig att få veta av vem. Och vi kommer heller inte få veta om den här bildhuggaren, han eller hon, har ättlingar idag. Men vi kan ju lugnt utgå ifrån att hade inte vi haft förmödrar och förfäder som levde då, så hade ju inte vi funnits till idag. Och det finns en sak som är gemensam för oss och för de som levde då, att vi är fångar i vår egen tid. Jag brukar tänka att det går kanske 4 generationer på 100 år. Och räknar man så, då står det 50 personer bakom mig om man räknar från stenen. 50 personer som, om jag kunde vända mig om och titta, så tror jag att jag skulle hitta många likheter. Samma näsa och samma haka och säkert också inuti samma funderingar och tankar och känslor inför livet. Går jag 2 personer bakåt så har det funnits tv och radio och tidningar. Går jag 6 personer bakåt så kommer jag till den allmänna folkskolereformen. Så länge har mina förmödrar och förfäder kunnat läsa och skriva. Men 44 personer bakåt, hur bildade de sig en uppfattning om världen? Jo, de berättade för varandra. Och de berättade de här gamla sagorna och tog emot dem på samma sätt som vi gör om vi ser en film eller hör ett radioprogram eller en pjäs idag. Vi prövar mot oss själva. Det var så de gjorde med sagorna som berättades. Och man ska inte tänka sagor som i sagoböcker, utan man ska tänka ordet saga som det har använts i utsaga och domsaga. Den här sagan, Volundsagan, den har då levt så här länge och jag tror för att den har någonting att säga.
Den innehåller det mesta av vad som finns i mänskligt liv. Kärlek och glädje, men också ondska och våld och ond bråd död. Och ytterst tror jag att den berättar om hämnden. Att hämnden inte lönar sig. Våld bara föder mera våld. Än en gång, välkomna, öppna era sinnen och låt den här sagan, precis som tiden, passera genom oss. Smeden, alven, den skickligaste konstnär som sagorna vet att nämna.
Volund, alvernas furste, han smider gyllene, glänsande, förtrollande ringar och världens mäktigaste svärd. När Ragnarök kommer, världens undergång, ska Volunds svärd, hämndesvärdet Gambantein, skicka eld över världen. I tidernas gryning så har Volund och hans bröder byggt sig ett hus i Ulvdalarna. En morgon finner männen varsin kvinna vid Ulvsjöns strand. Sju vintrar bor de samman, men den åttonde vintern grips kvinnorna av ängslan. De försvinner.
Bröderna ger sig av att söka sina kvinnor, men Volund sitter ensam kvar. Han smider, väntar, längtar. Volund
sjunger klagande, hemska galdersånger. Han hamrar guldet på hårda stedet och han smider gyllene ringar. Sen ger han sig ut att jaga. Kungen, kung Nidad, har hört ryktas om svärdet, det mäktiga hämndesvärdet, viljans och kraftens ting. Han har hört om ringarna, det kärleksfullt formade guldet. Kung Nidads ögon faller på skatterna, på svärdet och den vackraste ringen. Mycket som ormen skarp som bestungar rast i vår giri fylld av begär sig. Ur ögonen glänser lystet och hungrig svärdet länker trollinen lockar med makt. Mycket som ormen skarp som bestungar rast i vår giri fylld av begär sig. Ur ögonen glänser lystet och hungrig svärdet länker trollinen lockar med makt. Han vill bli världens mäktigaste man, så ska vår fiende falla. In vid elden, ingen ringa glänsande av guld. Han vackraste tar han ner till sin dotter. Han slänger med ord som ormen om natten. Gärningarna hans är svarta de med. Spricker som ormen skarp som dess tunga listig och girig fylld av begär sig. Ur ögonen glänser lystet och hungrigt svärdet länker trollvinden lockar med makt. Han spricker som ormen skarp som dess tunga listig och girig fylld av begär sig. Ur ögonen glänser lystet och hungrigt svärdet länker trollvinden lockar med makt. Han vill bli världens mäktigaste man, så ska vår fiende falla. Ut i elden, länge ringa glänsande av guld. Den vackraste tar han ner till sin dotter. Hans sinne är svart som korpen om natten. Gärningarna hans är svarta de med. Volund kommer hem. Kommer hem från jakten och genast saknar han ringen, den vackraste. Den dyrbaraste, den är borta. Den ring hans mitt åt sin kvinna. Kan hon ha tagit den? Kan hon vara tillbaka? Han letar, söker ringen, men nej, hon finns ingenstans. Utmattad och bedrövad somnar Volund framför härden. När han vaknar är han fjättrad i bojor. Och Nidads grymma drottning befaller: fängsla Volund! Skär av hans knäsenor! För honom till holmen mitt i sjön. Ringen bötas aldrig. Svärdet bötas aldrig. Thank you.
drabbas av min buske fulla hem. Så ska vreden min följa dig tusen vänner. Jag lovor ska flamma elda under dig. Så som gormens lön din svek följde dig. Ska du en gång drabbas av min buske fulla hem. En skriande varg såg en flygande spjut. Ja, som växande då, som en kraft en gång fanns i en brustets svär. Som fallande bölja, fällande skitte, åkning på glans i späd obrottad väst. Som ett flytande svin, som en ringslagen mor, som den trås en gång fanns i en själ, rådig själ. Så ska freden min följa dig tusenden efter. Jag lovor ska flamma elda under dig. Och som ormens lön din svek följde dig. Ska du en gång drabbas av min Lund. Han slår och smider med sin hammare. Han sover aldrig. Han smider smycken till kungen. Han smider på sin grymma händ. Kung Nidads båda söner ror ut till holmen. Volund trollbinder pojkarna med sina skatter. Han lockar och lurar. Så hugger han halsarna av dem. Av pojkarnas tänder smider han spännen och han gör ädelstenar av deras ögon. Smyckena sänder han till deras grymma bor. Kungens dotter Bödvild bär Volunds skatt, hans bruds gyllene ring. Om ringen är det sagt att den brister om den bärs av någon den inte tillhör. Och ringen brister. Volund erbjuder sig att laga den,
Han lockar ut Bödvill på holmen och bjuder henne mäktigt mjöd. Bödvill somnar. Bolund lägrar henne, gör med henne en son, en hämnare. Jag aldrig mäktade honom mot så. Jag aldrig vågade honom vägra. Deras händer, jag binder
Fimbulvinter råder över landen. Fimbulvinter råder i kung Nidads sinne. Var är hans barn? Kallt är hans huvud. Kalla är drottningens råd. Kall är vinden som för Volund med smidda örnvingar. Han landar vid Nidads borg. Kalla är Volunds ord om hur han dräpt Nidads söner och lägrat hans dotter. Is frostigt mörker vid tvingande kyla, gnistor som släcks i en stjärnekall och bister natt. En ondskans tid förkrossad. Besvärjande vänder han sig mot Volund. Ej tal jag hörde som hårdare mig smärtat. Ej vill jag dig, Volund, värre önska. Ej finns man så hög att han av hästen dig rycker. Ej så skicklig att han skjuter dig ner där hastigt du svävar högt i skyarna.
han är fri. Med smidda örnvingar lyfter han mot friheten. Svävande över världen återfår han sin kvinna. Men gudarna åtrår Volunds kvinna. Guden Loke sänds för att hämta henne till Asgård. Volund följer efter, vild av raseri. Hans jakt är så hastig och vild att den bara kan mätas med hans känslors stormande lopp. I Asgårdsvall blir det strid. Guden Thor dräper Volund med sin hammare och Thor slungar Volunds öga högt upp i himmelen där det lyser för evigt som en ondskans strålande stjärna. Volund är död, men hans svärd, hämndesvärdet Gandantein, det lever med sitt öde. När Ragnarök kommer, världens undergång, ska Volunds svärd skicka eld över världen. Och inför den sista striden ska Heimdall blåsa i Jallarhornet. Och tonerna ska ljuda över hela världen. Tupparna gal i alla världar, nu stundar Ragnarök slutet, världens undergång. Eldens herre Durin har hämtat Volunds svärd. Han svingar hämndesvärdet och skickar eld över världen. Jorden sjunker fräsande i urhavet. Solen slocknar, himmelen rämnar, lågor och ångor omvirvlar allt. Det onda är ändat. Och världen går inte under. Efter katastrofen stiger jorden på nytt ur havet. Solbelyst, fylld av förhoppningar. De yngre asagudarna grundar ett nytt rike. Ett lyxalighetsrike i fruktbarhet och fred. Thank you.
Men människan då? Blåser det en vind, känn en fläkt av välbehag. Njut av var minut, varje skimrande stund. Längtans starka lust hörs i dina andetag. Sorg och glädje möts i varenda sekund. Ingenting är förgäves som du ger av dig själv, av nåd och ömhet i kärleken. Någonting dröjer kvar i vindens fart, solens ljus i strandens grus och i tysta natten. En dag är du en natten som har levat förut i en svunnen tid. En dag, kanske länge än, ska du vaggas till och ro, själen fylla fri. Dina gärningar, din god, din tro vandrar vidare
som har levat förut i en svunnen tid. En dag, kanske länge än, ska du vankas till ro, själen finna fri. Ni har hört vokalensemblen Vox Magica och Emådalens kapell från Vetlanda, körledaren Sölvi Gräns. Och tonsättaren till detta volund heter Janne Ekedal. Välkommen upp här. Jag har då skrivit texten och körens arrangemang. De är gjorda av Mats Hallberg. Han har skickat hit sin son, Elias Hallberg. Du kan vinka. Elias har själv satt upp Volund i Dalarna i höstas. Så han är också värd en varm applåd. Och det var extra kul att se att så många sjöng med i andetag på slutet. En varm applåd till denna fantastiska publik. Och jag har ett litet bokbord där borta om det är så att man vill köpa ett av de sista exemplaren av Volund-CD:n.
Jag har också en gotländsk Edda som jag har skrivit som berättar om bildstenarna ur ett gotländskt perspektiv.